Innan du börjar spela in din video så måste du fundera på vilken kamera du använder, vilken teknik du har tillgång till. Vi ska lite i den här videon gå igenom vilka möjligheter du kanske har. Mitt namn är John Henriksson, jag jobbar på Centrum för livslångt lärande vid Åbo Akademi. Först och främst när det kommer till kamerateknik så jag tror du har sett ganska mycket olika sorters kamerateknik, framförallt under distanstiden. I just undervisningssammanhang så tenderar den vanligaste kameratekniken att vara en laptop-webbkamera. Den är kanske den jag sist skulle använda egentligen om det handlar om att skapa en video som en fil. För först och främst så är den på fel nivå. En laptop är allt för lågt ner och jag tittar liksom neråt mot den. Så jag måste först och främst i sådana fall höja upp den om det är som så att jag ska använda den. Men de tenderar också att ha ganska dålig kvalitet på webcams. Så jag skulle vara försiktig just med webkammarna och hellre titta på era telefoner. De flesta videon som vi gör, framförallt med studerande, så tenderar att göras på telefoner. Och i regel så har telefonerna riktigt bra kameror nu för tiden. Och ju nyare telefon du har, desto mer sannolikt är det att du har en riktigt bra kamera på den. Om du tänker använda din telefon som kamera, så jag skulle säga att använd i mån av möjlighet där bakre kamerorna. Men sätt den på någon form av stativ. Du vill inte ha en skakig rörelse, eller det kan hända att du vill i något skede, men du behöver ha något form av stativ för att den ska vara stadig. Och du behöver fundera på när du spelar in med videon, så vi tenderar att hålla den stående. Speciellt studerande tenderar att spela in stående. Det är det här som liksom är i muskelminnet. Men du måste vara väldigt tydlig om du uppmanar studerande att göra videon huruvida du vill ha inlämningen stående eller liggande. Det måste du säga. Men studerande tenderar att använda sina telefoner för att spela in videomaterial. Vissa tekniska grejer med telefonerna som kan vara bra att känna till är att många nyare telefoner har flera linser. Och de här linserna, det är alltså man snackar om brännvidden. Det handlar om hur mycket inzoomat du är när du spelar in en video. Vi kommer att ha en annan video som tangerar kameravinklar här småningom. Och jag återkommer lite till den biten. Men det lönar sig att kolla upp just på din telefon vilken som är den där liksom med bäst kvalitet. För det tenderar oftast att vara någon av de här linserna. Medan de andra är lite mer av en bonus. Så den här så att säga, vilken är den här huvudlinsen. Det som är fördelen med att spela in på telefoner är det att den sköter en massa grejer åt dig. Du behöver inte egentligen någon teknisk kompetens för att spela in video i en telefon. Utan det är att starta kameran, svänga över till video och klicka på rec. Och den fixar egentligen det mesta åt dig. Den styr hur ljus eller mörk, alltså exponeringen, hur ljus eller mörk filmen ska vara. Den styr fokuset helt själv, det vill säga vilken del av videon som är skarp. Och en massa annat som den sköter i bakgrunden. Dessutom så det är liksom algoritmerna i bakgrunden som sköter om en massa grejer åt dig. Så när det kommer till tekniskt lättaste så skulle jag säga att telefonerna är det som lönar sig att använda just nu. Sen kan det hända att du har andra tekniker tillgängliga. Till exempel, här är min systemkamera. Om du har en systemkamera att använda, så de här modernare spegellösa systemkamerorna, de tenderar att vara väldigt bra på video. Och oftast har de en begränsning, beroende på vilken modell och så vidare, men oftast har de en begränsning i tid, hur länge du kan spela in video. Det handlar helt enkelt om att de blir överhettade sen. Den stänger av sig helt enkelt. Den börjar inte brinna troligtvis, men den stänger av sig. I mitt fall så är det tror jag 30 minuter på den här. Skillnaden mellan en systemkamera och en telefon är framförallt sensorstorleken. Det handlar om hur stor del av kameran, det är liksom sensorn är den del av kameran som ser. Alltså om ni tänker på en gammal filmkamera så är det storleken på själva negativet i filmen. Motsvarande i sensorn. En systemkamera har mycket större sensor än en telefon. Och helt enkelt det gör att den är mycket mer, har kapacitet att ta in mycket mer ljus. Så spelar du in i en mörk miljö så lönar det sig att plocka en kamera med större sensor. Och då kan en systemkamera vara en lösning på det. Systemkamerorna har oftast någon form av knapp där man svänger över från stillbild till video. Men det som är det knepiga med systemkameror är att det här kräver lite mer teknisk kompetens.
Du behöver känna till sånt som ISO-värden, bländare, brännvidd, slutartid och så vidare. Och du behöver ganska mycket experimentera dig fram. Med systemkameror till exempel i sånt här artificiellt ljus som vi nu befinner oss i, så kan det hända att det blir såna här ränder som faller ner. Och det handlar om att de här lamporna blinkar och slutartiden i kameran råkar träffa rätt så att de här ränderna syns. Så då måste man ändra slutartiden. Och det är sådana felsökningar som man måste göra. Så att vill du testa så skulle jag rekommendera att testa, men reservera lite tid på att spela in, ta ut filen, kolla på det på datorn, att funkar det här, och så gör man det på nytt tills man hittar en inställning som man är nöjd med. Så det kräver lite mer hantverk att använda en systemkamera. Nästa steg i filmteknik, om vi går från video till systemkamera, så nästa steg skulle vara någon form av studiomiljö. Många högskolor har sedan pandemin egentligen arrangerat olika former av studiemiljöer internt. Och här uppmanar jag dig till att ta kontakt med din egen enhet och kolla att vad har ni tillgängligt. Den miljö jag nu befinner mig i, så är en studio som vi har här på Akademi i Vasa. Och här har jag en professionell kamera. Det här är en ganska stor kamera. Den är en stor sensor. Det här är en kamera som kräver ganska stor teknisk kompetens att ställa in, men när den väl är inställd så då är det egentligen bara att sätta igång invandring. Och så är den här nu. I den här studion har jag dessutom 2 kameror, så jag har en kamera här på sidan om som jag kan varva mellan vid behov. Det ger mig lite mera möjligheter. Och här i studiemiljö så har också oftast lamporna färdigt uttänkta. Vi kommer att gå igenom ljussättningen sen i en annan video. Men att här är lamporna liksom färdigt arrangerade, så jag behöver inte fundera på det heller. Sen så kan det hända att ni har inom er organisation olika nivåer av studion. Ska vi säga den enklaste nivån är kanske någon form av distansundervisningsstudio. Det är en webcam och kanske någon green screen bakom. Och sen kan det hända att ni har någon form av sån här plug-and-play-studio, lite som den här, att allt är färdigt inställt. Jag kommer in, bara klickar på play eller på rec och så kör vi. Och sen kan det hända att ni har liksom studion där det är, man arrangerar allt enligt behov. Alltså där utrustningen kanske finns åt sidan, golvet är tomt och så plockar man fram den utrustning som behövs här och då. Och det är den här graderingen här i olika former av studiemiljöer, så den också säger hur mycket stöd du troligtvis behöver av teknisk personal. Så om vi tittar liksom på progressionen från telefon, den fixar du själv. Systemkamera, troligtvis fixar du själv, men det kräver kanske lite experimenterande. Och studiemiljöer så kan det vara att någon av dem fixar du själv, men ju mer avancerade, desto mer kompetens behövs det. Så kolla lite i din egen organisation att vad har ni för tillgång till? Troligtvis har du själv telefon och en webcam i datorn, men vad finns det utöver det? Vad kan jag göra? Vilken utrustning du använder, det handlar också lite om vad behovet av är och vem målgruppen för videon är. Om till exempel jag ska göra en video där jag har en grupp med studerande och jag ska förklara ett visst verktyg ska vi säga att jag ska förklara något analysverktyg eller någonting på datorn. Så då skulle jag nog gott och väl kunna köra på webcamen och köra en skärminspelning. Det är inte liksom, då är det inte videokvaliteten så i fokus utan det är innehållet. Och det är en sluten målgrupp, det är bara några studerande. De kommer att kolla på den här videon och verktyget kommer att uppdateras i något skede så videon är inte särskilt långvarig. Så för det ändamålet räcker kanske en webcam gott så väl. Om jag istället vill introducera en kurs, göra någon marknadsföringsgrej att hej, kom med på min kurs eller på min träff eller på min fortbildning, då kanske jag bara skulle spela in en kort videohälsning, lägga ut den på sociala medier som någon form av reel. Då räcker det kanske med bara en snabb inspelning med telefonen och då kan den kanske vara lite skakig, för det är liksom mera i stundens hetta som den är gjord. Däremot sen, om du sen har en mera som den här, en undervisningsfilm, så då skulle jag redan börja rigga upp någonting så att vi har någonting som liksom hålls, en vy som hålls stående och bestående hela vägen igenom gång. Och ska du spela in flera sådana så det är ännu viktigare att det är en vy som är på något sätt sammanhängande, den hänger ihop i alla. Och så liksom finns det en progression där. Sen kan det hända om du kommer att göra en video som ska ha många klippningar, så då kan det hända att du använder alla de här utrustningarna. Det kan hända att du spelar in huvudvideon så som jag nu gör med studions kamera. Men sen så kan det hända att jag har klipp där jag springer omkring med telefonen och spelar in liksom, klipp där jag är i en annan miljö som jag fyller på med i efterhand. Och sen kan det hända att jag spelar in klippbilder, alltså det är video som inte ska ha ljud, där den bara så kommer som ersätter den här vyn. De kan det hända att jag spelar in med telefonen också.
Så det varierar lite på behoven, men jag vill poängtera den här liksom graderingen, att det finns olika nivåer av teknik. Och det kan hända att du måste fråga dig fram och se vad ni har för möjligheter internt. Så efter den här videon hoppas du lite ha koll på vad för teknik du skulle kunna använda. Vi har inte gått in på inställningar desto mer, utan det är sånt som är väldigt det är beroende på vilken teknik du använder. Och när det kommer till just inställningar på diverse olika telefoner eller systemkameror och så vidare, så YouTube är en enorm resurs. Om du söker på videokameramodell eller telefonmodell, så då hittar du garanterat någon som har gjort någon form av guide kring just hur man använder det här. Och den communityn på YouTube är väldigt hjälpsam när det kommer till just den här biten. Jag hoppas du har fått lite idéer och tänkt till lite att den här utrustningen skulle kunna använda. Men jag önskar också att du tar kontakt och kartlägger lite i din egen organisation att vad har vi som jag skulle kunna använda. Finns det någon utrustning som inte jag känner till? Finns det något utrymme som jag kan boka? Finns det färdig utrustning någonstans? Kolla runt lite och fundera och gå gärna och testa den utrustningen. Ta hjälp av en stödperson och be dem komma och visa hur man sätter igång allt. Kör en liten inspelning och se vad som kommer ut. Så då vet du när du ska göra nästa video att okej, men det här finns att tillgå och så här funkar det. I de följande videorna så kommer vi att behandla andra aspekter av videoskapande. Vi ses på dem. Tack för mig!